يفشنيو غرافن تيل اي اللي كمان شو جي مينوس فم اكس اريتا دي فيجورن سو مسر هارن ده اسكول باريا مان شوغو ده ام برده في هار سو هاروي هار ده نول شوغو او اما دي تار ام ده هار اوريغو ده هلف تن سو فر او هاروي نول او تيو ردن درك har i b b det är y som är 0 istället så ska vi leta efter x så har vi y är lika med 20 minus 5x det ska vara 0 är y så har vi 20 minus 5x så där har vi både ledna 20 är 20 så den här blir 0 5x är lika med negativ 20. Negativ där också. Så om du centrerar båda led med negativ 5. Så får vi x är lika med positiv 4. Så då har man de koordinaterna som.